Påsken är en av de mest olycksdrabbade storhelgerna på vägarna. Under påskveckan 2012 rapporterades totalt 238 olyckor. 6 av dem var dödsolyckor. Både Trafikstyrelsen och polisen går nu ut med varningar till bilisterna. Det är ofta är det ju samma gamla vanliga visa som man kommer med rekommendationer till folk att de ska vila och att de ska hålla avstånd. Men det är ju faktiskt på det viset att de vanligaste trafikolyckorna som vi har ute på de stora vägarna, det är just påkörning bakifrån. Och då vill jag rekommendera att man ska ta ut sitt avstånd och ha gott om tid på sig så man kan stanna innan det blir för sent, så att säga. Enligt polisen är E6, E4 och 111 några av de vägar som man ska se upp för då dessa med stor chans kan drabbas av trafikstörningar. Trafikverket uppmanar nu alla som ska ut och köra under påskdagarna att planera sin resa i god tid då trafiken kommer vara kraftigt förhöjd. Vi har ju ingenting på vägtrafiken om att under Västra Skåne som vi ser ska ställa till några stora problem. Utan det som är det är att det är mycket bilar och mycket trafik. Och det du ska tänka på som bilist är att vara ute i god tid, ha lite marginal. När man är ledig så behöver man inte ha så bråttom och framförallt ta avstånd till bilen framför. Blir det olyckor så gäller det att larma 112 givetvis. Men sen framförallt ha lite tålamod i köbildning. Vi jobbar ju aktivt vid olyckor att försöka leda om trafiken. Ta det lugnt och så blir det säkert en god helg för alla, får vi hoppas.